för inbilsbedömning. Så fortsätter med prisutdelning klockan 3. Och vi ska också ha från den ska turen. Det är mer än det här. Så att det inte är så att det är dåligt. Av dagen, och det förstår jag att ni också gör. Välkomna allihopa! Jag sitter en Sverige! Jag får be om ursäkt, jag har varit lite förvirrad. Jag träffade en gammal klasskompis. Det är väl bara ett rak eller en skitlinje att köra på för att vara.
Tjena! Det är sjukt! Det här var inte så tokig den här. Det var ju den här som var på. Hon kunde köpa det. Ja, det är lika blankt här. Fantastiskt! Men det är något som är i helvete med motor. Tack! Det är mycket Dalarna här idag. Det är ju så att Dalarna står ju för en... Yeah.
Köln, der